Och vår dressyrhäst som tar sig in i Hall of Fame i år är precis lika fantastisk. Välkommen att ta emot äran för Briar. Ryttaren Jan Brink, uppfödare och ägare Kristina Gustafsson och sponsor till ekipaget Åke Björnsen. Briar, den fantastiska dressyrhingsten som totaldominerade svensk dressyr under ett helt decennium. Tillsammans med sin ryttare Jan Brink tog Briar hela 2 världscupsegrar här i Skandinavien. Kvalsegrar kanske jag ska säga. Briar är uppfödd av Hans Yngve på Dalens gård i sydvästra Skåne och där finns han ju än idag. I aven har Briar över 700 avkommor inom SVBs svenska stambok och ett stort antal även utomlands. Briar har hela 17 internationellt tävlande avkommor i svår klass. Där godkände sådan Biggles kanske den som är mest framgångsrik. Briar gjorde mästerskapsdebut för Sverige på OS i Sydney, bara 9 år gammal. Och det blev början på en lång karriär av mästerskapsstarter. När den dynamiska duon segrade i världscupkvalet här i Skandinavien 2009 under deras sista tävlingssäsong så formligen lyfte taket och det var helt oförglömligt. Ekipaget blev verkligen publikfavoriter när de poppade till kyrmusiken. De red bland annat till Eurovision-vinnaren My Number One av Elena Paparizou i en mix med artisten Arash låts Temptation. Och det var inte bara Jan och Briar som rörde sig i takt, utan hela publiken stod upp och dansade med i slutet. Välkommen in i Hall of Fame, Briar! Jan, berätta hur det var. Här är Briar! Han är 29 år gammal och han är i gott sällskap av sin uppfödare och ägare Hans Yngve Göransson. Mina damer och herrar, en varm, härlig, omfamnande applåd. Han hälsade publiken med ett stort gnägg när han kom in här. Jan, kan du beskriva hur det var att rida Briar här i Skandinavien den där sista tävlingen 2009? Ja, det var helt galet magiskt. Han var ju känd redan i Las Vegas så de gjorde någon grej här, men detta var det 2009, då lyfte taket här. Det var helt otroligt, fantastiskt. Det var ju inte bara ni som dansade där när ni red upp på medellinjen, utan publiken stod upp, applåderade och dansade med. Hur kan du någonsin beskriva den känslan? Ja, det måste upplevas, det är svårt att beskriva, men många hade ju känt igen den här kyran, för den behöll jag i alla fall i 2,5 år och
folk kände igen sig och jag kom inte långt in i programmet innan det var rock'n'roll allting och han tyckte det var kul. Och så hittar man det nu så är han ju en vildbatte liksom, det har han alltid varit. Men en enorm förmåga att slappna av när man kom till tävlingsplatsen och använda den goda energin till sitt tävlande. Så att, men han tycker nu att han ser ut att ha kul här i alla fall. Han känner nog igen sig tror jag. Sportjournalister beskrev Briar ett tag som ridsportens svar på Ronaldinho. Och du har ju haft Briar sedan han var 2 år gammal och utbildat honom. Snabb ja och nej. Var det kärlek vid första ögonkastet? Ja, men det är som journalisterna brukar säga, det är mitt längsta förhållande hittills. Men jag jobbar på det med Katarina. Så att... Jag tänkte fråga en snabb fråga till Hans Yngve som är Briars uppfödare. Han är född hos dig. Han är 29 år gammal och bor hos dig idag. Hur har han det? Jo, han har det nog rätt bra för han ser rätt pigg ut. Och han lever ett väldigt normalt hästliv. Gillar han pensionärslivet eller saknar han strålkastarna? Hade han fått bestämma hade han tävlat ännu. Där är väldigt mycket energi kvar. Så på kommando. Tack snälla och en varm applåd till 29 år unge Briar. För den här härliga Briar, 29 år gammal och han vill vara i arenan Skandinavium. Nu är han i Hall of Fame. Ja, publiken, det är fantastiskt. Ja, Karin. Och med det här hälsar vi dessa framstående profiler och hästar välkomna in i Gothenburg Horse Shows Hall of Fame. Välkomna och vi hälsar er välkomna med det oförglömliga ljudet som aldrig kan mätas med någonting annat. Skandinaviums publikjubel. Kom igen publiken! Och vi skickar med den här jublet en gång till ut i världen från Sverige! Och vi tackar Briar och nu är det dags att börja göra oss redo för Gothenburg Trophy. Tack så hemskt mycket på en liten stund. Vi riggar och gör klart. Är ni med då publiken? Ja.